Dagens lektion dissekerar mera. Stackars små gröna vänner. Slår inte våra hjärtan samtidigt? Pulserar inte samma gröna blod i våra vener? Det här är så fel. Frankie, jag behöver hjälp. Ska bli Laguna. Jag ger en hjälpande hand. Oroa er inte. Vi drar, hörni. Men! Vart tog alla vägen? Slut för idag. Bra jobbat! Men var är de? På ett perfekt ställe där de kan slappna av.